Tja. Men hej. Hur är det? Jo, men bra. Känner du av någon allmän stress? Nej, inte alls. Inte alls. Nej, men alltså, shit. Jag håller på med ungefär 500 grejer. Mm. Men jag tror fan inte har någonting under kontroll. Nej. Nej, men jättekul. Vi har ju klibbor i alla fall att sälja just nu. Och det är mindre än en vecka kvar tills vi åker till mässan. Mm. Kläderna har de ju faktiskt inte börjat trycka än. Nej. Det betyder att jag känner mig superstressad. Mm. Och sen så säger jag till er att jag litar på leverantören. Mm. Men det gör jag ju innerst inne inte. Men livet är kul ibland. Ja. Mm. Hur går det för dig? Bra. Du har i alla fall checkat av en stor grej som låg på din lista idag. Mm, det. Mm. Och det var jättebra, Max. Mm. Men det var också bara en grej, så att... En grej. Det var ju... Ja, en punkt. Det var en punkt som var en hel dags jobb. Ja, det var det. Jättemycket att göra. Ja. Vad var det kaffe precis? Ja. Fågel som kvittrar. Nej, råkade du höra det jag sa? Nej, jag har bara med kläder. Det är ändå för dig som jag försöker hålla mig lugn. Men innerst inne i mig så bara så här kokar det av nervositet och... Men då förstår de vad du menar då, eller? Ja. Allting stämmer ju förutom att det är 2024. Välkommen till min nya bostad. Är det ut? Släng. Ja. Det är summa kardemumma efter Thailand. Nina flyttar in i en lastbil. Här ska vi se en barnens slott. Här sover jag. Nej, faktiskt inte. Vi håller på och förbereder oss för att åka till Elmia. Mm. Och då är det som vanligt, vi är två pers sjuka. Säkert jag som har smittat dem eftersom jag är förkyld. Men det tar inte jag på mig. Får klara sig själva. Men nu så tänker jag att den här kommer bli jättefräsch. Jag har ju liksom Sigge till hjälp som är min kusins kusinbarn. Mitt kusinbarn heter det. Kusinbarn. Mitt kusinbarn. Han är här på praktik. Så han liksom fixar utsidan och jag kör insidan.
Var det, kände du att det var en jämn fördelning? Utsida. Ja, men alltså, vet du hur lång han är? Han når ju typ upp till rutan. Alltså, Sigge, det är bara du som får fixa, känner jag. Jag tar din pensel här. Mm. På riktigt, den här penseln. Mm. Tillsammans med det här medlet. Mm. Jag sa ju det. Nej, men alltså, it's a dream come true. Mm. Ja, sjukt roligt var det att göra rent när man ser att det liksom ger det. Att det vart rent. Ja, men exakt. Mm. Exakt. Vi har fått klart med kläderna. Nu, nyss. Idag. Och när telefonen slutar aldrig ringa heller. Nej, men nu eventuellt så kanske det hinns klart. Och vi har det nya trycket på 3 nya färger. Alltså på riktigt, det här kommer bli så jävla bra. Gerrits bilen, Nina. Hallå? Du måste låta lite trevlig. Hur mycket har vi kvar att fixa? Det mesta, tror jag, va? Jag insåg igår att vi damer i monten har inga kläder. Men då finns det ett företag som heter Dalarkram uppe i Borlänge som kunde fixa det åt mig innan påsk. Så det är ju bra. Det är ju bra. Det är ju bra. Så du får några kläder? Så vi får några kläder. Och jag tycker det ska bli så kul, vet du vad? Nej. Att vi kommer ha Amanda med i monten. Mm. Och vi kommer ha Magda med i monten. Mm. Och Magda skulle egentligen åka med dig ner till Elmia. Mm. Vad hände där? Ni får det att låta väldigt illa när det blir så här, tänker jag. Jaha, ja. Nej, men ska vi dra liksom, det så här vi hanterar våra partners? Nej, men jag fick ett mejl av Magda. Hon bara, hej, jag tänkte bara kolla hur ni åker ner till Elmia. Det är liksom egentligen min uppgift att kolla så att alla tar sig ner till Elmia. Mm. Jag bara, nej, men det är lugnt. Du åker med oss. Jag vet inte när, jag vet inte hur, men du åker med oss. Mm. Bra, för att jag blev ju utbytt mot Dennis, ja. Sa hon då. Jag tyckte kanske att han tillförde mer istället. Nej, inte så. Jag tänker om vi blir ståendes efter vägen, då tycker jag mindre synd om Dennis. Så. Ja, och det du säger där att han är kanske mer behjälplig i ett sånt läge. Ja, så skulle jag, exakt. Ja. Nej, men jag tyckte det var en fin tanke. Mm. Nu tror jag att steppvännen kommer ju bara att gå. Ja, det är jag helt övertygad om. Ja, jag med. Så att jag tänker att jag tror inte vi har så jättestora problem, för att jag förlitar mig helt. Ja, men fast nu måste jag ha det att skylla på, så att... Förlåt, Magda, det är verkligen därför. Ja. Nej då. Nej, fan, Max, jag tycker vi gör det sjukt bra. Mm. Jag är jättenöjd och jättestolt. Jag försöker bara få svar ifrån alla. Kommer ni ner? Hur ska ni åka ner? Jag känner att jag jagar liksom. Ja. Och de som jag jagar är inte ens här. Så att... Bra. Men du är som abbar på då? Tack. Fortsätter. Om ni tappar bort mig så ligger jag och kanske tar ett upplur. Du, vad ska bilen heta? Ja, bilen ska heta The Divider, för den tydligen... Det finns åsiktsskillnader här som ska poängteras. Den ska liksom lite stå för vårat familjekaos. Är det någon slags schism ni har i familjen? Mm, jo då. Den här bilen, den har det varit ganska mycket delade åsikter om. Ja. Det är ju ändå liksom pappas bil, men han och Steven har ju fortfarande liksom delade meningar i allting. Ja. Så att jag tänker så att jag tror bilen kommer ju heta någonting som kommer stå för han och sin sons relation. Okej. Ja. Men du ska ju pinstrippa. Ja. Spännande. Ja. Jag går snart igång. Jag är så underbar. Sjukt. Det där kallas det för njutning liksom. En målare och mästares njutning. Ja, men det här är riktigt fint. Det här är riktigt fint.
Jag måste ju skruva skråna lite grann i kurvorna. Mm. Annars börjar de peta ut. Så vill man ha en bra linje så måste man skruva den hela tiden. Klä på det då. Jag har ju skjutit knappen. Nej. Nej, jag har inte skjutit knappen. Han tog i duschen, tänkte jag säga. Det är ju kvart. Vad säger du? Vad är det du säger? Knappen gick sönder i tvätten. Tvätten? Ja. Men hur du ändå har penseln framme? Ja, exakt. Och du är i burken så kan du ha på lite här. De jämför ändå ditt yrke med en högtryckstvätt. Ja. Det är bara att hålla ut penseln när folk kör förbi. Jag tycker mig så här, det var typ i mellanstadiet eller på min pensla, eller? Sjukt irriterat, men jag måste sätta det här nu, annars får jag ingen kaffe sen jag rör. Säger man Mark eller Mark? Vad vill att man säger? Kent. Alltså det är som fabrik här idag. Tycker jag. Mm. Ja, det är ångar av kreativitet. Visst gör det? Ja. Du funderar på vad du gjorde när du var ung. Mm. Tack ska du ha. För nu är det ju, nu har du ju grått skägg och så. Ja. Men grått skägg eller grått skägg? Grå skägg. Ja. Eller grått skägg. Ja, mitt uppförande är ganska naivt i alla fall. Men det är ju vårat också. Ja, vad passar jag in här? Ja, där gör vi. Där hymlar vi inte om det, eller? Fan vad kul. Fan vad kul. Ja, jag kan säga att idag är det fredag. Vi har vloggfredag. Mm. Vi fick ett besked, eller du fick ett besked av Max för en timme sedan. Var inne på hos mig 2012. Mm. Men så mötte jag Max i verkstaden, så det var lite fel kommunikation. Och så sa jag att när Max är här och väntar på mig, då kan jag köta vidare lite. Jo, men det roligaste var också att jag visste inte ens om att vi skulle ses här 2012. Du... Nej, precis. Nej, men det strulade lite där ute. Vi behöver Max där ute på golvet. Och sen sa han, fan, ja, i alla fall. Lördag, söndag, måndag, tisdag, onsdag. Vi har 5 dagar på oss. Om man tar bort helgen så är det 3 dagar vi har tills liksom, vi åker. Precis. Så tisdag är ju packdag. Då packar vi ihop trailern och yes. Sen så åker vi på onsdagen. Mm.
Och den här veckan har ju varit, det har ju varit fullt ös ute på verkstaden. Jag har kommit ut mer ofta än vad jag brukar och det har varit liksom, det har varit folk överallt. Det har varit jävligt roligt och sett liksom. Mark har varit här och... Jag tycker du ska vara med ute på verkstaden och tjo och tjimma och hjälpa oss, för vi behöver ju dig där ute också. Jo, men det här är en bra dag som Steven har. Annars så säger han, kan du bara flytta på dig, eller så säger han något annat spydigt om att jag bara är i vägen. Exakt, ja, så att jag tar åt mig det. Ja, skitsamma. Mm-hmm. Men jag tänkte säga något sånt, men vad heter det? Faktiskt, så här är det. Ja. Nu är jag klar, laddar vi för Jönköping. Nu är sista vloggen inför Jönköping. Yes. Och om de vill ha två delar, då får de kommentera det. Två delar utav? Av Elmia. Ja. Ja, alltså, men eller hur? De får kommentera, vad tycker ni, vad vill ni se och... Vi kör som förra året, vi bara pumpar på och filmar så mycket vi kan, men sen är det ju på kvällar och helger, alltså det är ju en jäkla tung period, så att det är ju Max som får desto mera. Desto mer ni kommenterar att ni vill se mer, desto mer får Max på bordet. Men vet ni vad jag tycker att vi borde göra för våra medlemmar på det här communityt som vi har? Vi skulle ju ändå ha gjort så här en liten bakom kulisserna film. Mm, kanske. Alltså för att... Vi är ju ett ganska härjigt, eller vi är inte härjiga, men det händer ju väldigt mycket roligt omkring oss. Vi har ett nytt tryck också. Du har strulat och krånglat och du har satt upp väldigt många svordomar inifrån kontoret. Jag har Max att fundera på det här. Nej, men så här är det. Att jag har försökt haft kontroll på typ allting. Eftersom ni äntligen fick fram ett tryck som var väldigt i sista sekunden. För att målsättningen vi hade till Elmia var att vi skulle ha ett nytt tryck. Det var vårt fel med Max. Ja, det var det. Okay. Och då, nu när det jävla trycket blev klart, då skulle ju någon trycka det här trycket. Och då hamnade det i Danmark och sen som vi haft förut och han är jättebra att ha med att göra. Sen har det ju liksom dragit ut på tiden ganska rejält och jag hade ju ett panikmoment där i livet när du kom ut och filmade och jag fick lov att göra någonting för att inte tänka på hur jobbigt det var. Och samtidigt som Steven har varit efter mig med en jäkla, jag vet inte vad, men du är ju jävligt bra på också att inte ha kontroll och då blir du också väldigt stressad. Hur fan går det? Hur fan går det? Ja, exakt. Ja. Och då blir jag ännu mer stressad. Ja. Men i alla fall, nya trycket, vi har gjort nya klibbor med det trycket, vi har en ny tryck på gång på du-tröjor och sådär, så att det blir superfränt. Vi kommer ha våra gamla tryck med oss också. Nej, det stannar hemma. Ja. Nej, men vi kommer ta med, vi har inte tagit ett beslut, vi har 28 lådor som är på väg nu och det kommer hit på tisdag och vi vill rycka upp och känna och alla ska ha på sig mest kläder. Mm. Det kan man också få kommentera, ni som ska på Elmia, liksom, vill ni att vi tar med lite liksom, utav vårt gamla tryck? Precis, men de som kommer komma, de som kommer se på den här vloggen, om de säger någonting åt dem i kassan, en rabattkod. Får ja, men fan, det är ju nu vi skulle släppa den, ja. Får de en rabatt då? Oj, vad du var vaken. Ja. Du sitter och fokuserar på någonting helt annat. Jag sitter och fokuserar på allt jag ska göra. Ja, men precis. Men vad ska de kunderna säga, de som är våra trogna följare? Ja, men jag vet. Vad brukar vi säga? Så att säga. Det är ju ditt favoritord. Mm. Mm. Ja, det är kul. Ja. Är inte det bra? Okej. Okay. Mm. Rabattkoden som vi har valt. Ja. Som kommer ge de som tittar på det här 15%. 10%. Nej, vi kör 15 då. Ja, vi kör 15%. Steppen, eller hur? Exakt. Ja. Rabattkoden är Steppen. Och sen har vi en massa andra erbjudanden. Så ni får jättegärna komma hit och titta lite och hit säger jag. Just med att jag är i Jönköping redan. Ja, det är jag. Men vad fan, vi säljer ju Victron-laddare också och Martin har med sig lite batterin om man skulle få lite torsk. Vi har en batteribooster med inbyggd ficklampa och ja, men du vet. Ja, en massa Miloke-verktyg och nej, men det är inte alls många dagar kvar nu. Nej, alltså förlåt, vi beklagar. Vi är lite trötta och lite snurriga i huvudet. Nej, inte jag. Nej, inte du. Alla utan Steven. Så nu kör vi. Vi säger snart glad påsk och så ses vi i Jönköping. Mm. Kom igen. Vad brukar du säga? Skämt åsido. Skämt åsido. Mm. Men jag försöker verkligen tänka på att inte säga det, men det går skitdåligt. Men ni är seriösa. Vad säger du? Skämt åsido. Nej, men okej. Vad ska vi ta då? Nej, men det blir bra. Men det är inte så ofta man säger det. Så att säga. Jag säger det. Men det är väldigt roligt. Mm.